Hur surt vore det om du fick äran att leva ett långt och hälsosamt liv, antingen helt på dina egna villkor som vi pratade om i bilen i förra avsnittet, eller genom det lite mer klassiska spåret. Du kommer fram till 70-strecket och bara, jaha, pengarna då? Eller du kanske är en riktig hotshot och planerar att vara klar redan vid 30 eller 40 års ålder. Behöver du fortfarande liksom tänka på pensionen då? Vad fan betyder pensionen? Om ni hör ordet pension så tänker man oftast på gammal kanske. Man är klar. Det är liksom det skedet man kanske väljer att kliva av livet som arbetande och leva helt passivt. Med den definitionen så skulle man nog kunna klassa alla ekonomiskt oberoende människor här på jordens yta som pensionärer. Hur som helst, jag har satt mig här i Miami nu inte för att prata om mig. Vi ska hålla oss borta från det heta ämnet om hur man tar sig ut ur hamsterhjulet också. Jag kommer inte heller att ge dig en massa förslag på vad du ska göra med din tid här på jordens yta. Men jag kommer däremot prata om vilket ansvar du har om du är anställd, egenföretagare, arbetslös, metamfetaminberoende och allt däremellan mot ditt framtida jag. Min förhoppning är att det inte ska finnas så många frågetecken kvar när det kommer till det här med pension efter att du har sett den här videon. Förmodligen så gör det. Och har ni några frågor eller funderingar så lägg dem gärna i kommentarsfältet. Ni kanske tänker så här nu, Felix, varför sitter du här och pratar om pension när det finns så fruktansvärt mycket roligare ämnen att prata om? Två anledningar. Det ena är att jag känner att jag har ett ansvar mot er som tittar och faktiskt förmedlar den här kunskapen, för det är sjukt viktigt. Och nummer två, Avanza lägger på ett par tusen på deras affiliate-program den här månaden, så let's fucking go. Vi börjar med tre steg som varenda svensk verkligen borde ha koll på. Om sanningen ska fram hade jag själv inte ens koll på det här när jag började göra research. Så lyssna noga. Tjänar du någonstans mellan 25 och 50k i månaden så kommer du bygga upp så kallad allmän pension. 18,5% av den här summan sätts av före skatt och består i sin tur av två delar. Inkomstpensionen som du då betalar in i form av typ arbetsgivaravgifter som anställd. Och den andra lite mindre delen är premiepensionen där du har möjlighet att välja själv lite grann hur pengarna ska placeras. Det här är också det som utgör det orangea kuvertet. Vi betalar mycket skatt där hemma, men vi får också alltså tillbaka en stor del av den, kanske en överdrift, men en del av den i alla fall, i form av inkomstpension. Alltid något. Som anställd så får man också tjänstepension av sin arbetsgivare. Det beror lite på vilket jobb man har och självklart också hur duktig man själv är på att förhandla. Men det brukar ligga någonstans runt 4-6% av lönen. Och när det kommer till tjänstepensionen så se till att se över de här innehaven så tidigt du bara kan. En bra tanke är att kostnadsoptimera skiten ur de här innehaven och förslagsvis välja de absolut bredaste och mest indexnära tillgångarna som finns. Företag tar in externa banker som gärna hjälper till med den här tjänstepensionen och placerar pengar åt de anställda. Och mer ofta än sällan så är det tyvärr de här dyra fonderna som bankerna då rekommenderar, om man inte säger till. Vi vill ju helst liksom slippa att betala flera procent i avgift varje år under 40 år, för det blir rätt mycket över tid. När jag jobbade på Oscar Property så flyttade jag faktiskt över min tjänstepension som jag fick därifrån till Avanza. Och det kan vara en sjukt bra grej att överväga. Då tjänstepensionen ofta kommer med en rätt så snuskig avgift på typ 0,65 och uppåt. Det kan man komma undan där. Länk hittar ni såklart nere i beskrivningen. Och sist, den absolut viktigaste biten, det privata pensionssparandet, alltså investerandet, fastighetsbyggandet, krypto-tradandet om man nu håller på med sånt. Vad du nu än egentligen tar dig an för att bygga upp en kassa som gör att du själv kan välja med hur mycket och när det är dags att kliva av. Den här triangeln som jag visade nu kommer alltså från Pensionsmyndighetens hemsida och kan för väldigt många vara väldigt missvisande. För här utgör ju bara en liten, liten del det privata sparandet. Låt dig inte luras av det. Mycket kan förändras och jag tycker fan att alla ska ha som målbild och vända på den här triangeln och låta det privata sparandet eller investerandet utgör den absolut största posten. Kanske inte just i faktiska pengar, men absolut i prioriteringsordningen. Stort ekonomiskt ansvar nu, väldigt mycket frihet i framtiden. Eller när du nu känner dig redo att gå i pension. Kanske blir du den första svenska manliga varianten av Kardashians och lyckas med det här redan i mellanstadiet. Nog om det, och tillbaka till pension och dess definition. För ordet pension behöver verkligen inte bara betyda 1000 kronor i månaden i fonder. Pension är ju, för mig i alla fall, bara ett samlingsnamn för alla tillgångar som du lyckats ackumulera ihop och kan leva passivt ifrån när det helt enkelt passar dig att sluta jobba. Om den dagen någonsin kommer. God forbid. Din pension kan ju teoretiskt vara hyresintäkter eller cashflow från 8 lägenheter. Superkomplicerade P2P-kryptovalutelån med 18% APR. Kanske inte jättetroligt eller jättesmart heller för den delen. För mig så är det en ganska stor röd flagga som viftar
frekvent när man tänker att man ska lägga all makt för sin egen framtid till typ pappastaten. Det är väldigt, väldigt viktigt att ta ansvar för sin egen ekonomi. Don't trust anybody. Och om man statistiskt ska lyckas väldigt bra med sitt pensionssparande så kan man ha det klassiska tänket om att försöka diversifiera brett genom att investera i olika tillgångar i olika delar av världen, alltså olika bolag i olika storlekar. Och den viktigaste biten tillsammans med det här, börja så tidigt du bara kan. Det behöver absolut inte handla om jättemycket pengar in på börsen varje månad. Vad vet jag, du kanske är i startgroparna av att kicka igång ett eget bolag och då behöver klämma fram en annan tusenlapp till det varje månad. Men för att få in vanan och dra nytta av de långsiktiga effekterna, då är det sjukt viktigt att inte missa det här. Och bara för skojs skull, säg att vi skulle investera 3000 kronor i månaden. Kan man hem snittavkastningen från den amerikanska börsen som varit ungefär 10% de senaste 20-30 åren och sen öka upp ditt månadsinvesterande med 4% per år. Då skulle du närma dig 9 miljoner på 30 år. Bara ett litet exempel. Om det är så att du tjänar mer än 51 000 kronor i månaden så kan det vara värt för dig att löneväxla. Du byter helt enkelt en del av din bruttolön mot en extra pensionsavsättning. Det är nämligen så att gränsen för statlig inkomstskatt går där. Och är man sugen på att betala mindre skatt och investera mer till sin pension, typiskt bra grej att ta upp med sin arbetsgivare. Vill ni ha tips på fonder ni kan titta närmare på så ta en kik i beskrivningen också. Jag lägger in några alternativ där så får ni lov att göra lite research själva. Fan, det kanske är bra det här. Vi varvar liksom deep talk i bilen med lite mera seriösa pensionssparande avsnitt. Borde verkligen göra en kryptovalutavideo nu också. Shit's going down. Tack för sällskapet hörni, vi ses i nästa video.